Jag vill gärna vara hos dig och bara sitta still. Vi kan prata med varandra, byta tankar, byta ord. Vi bryr oss ej om alla andra, denna stund för oss är god. Låt oss lyssna på musik. Chris Christofferson, kamraten, ja men visst är han unik. Hans hesa röst, hans lugna låtar, med ett munspels mellanspel. Det är leenden och det är tårar, precis som i livets spel. Världens bästa grupp, intresset var hysteriskt när du växte upp. She loves you, Sgt. Pepper, Twisted Shout and Love.